Hej och välkommen! I programserien Hundskolan får du följa med när vi gör våra hundskolereportage i tidningen. Du tittar nu på en kortversion av den här filmen. Kolla gärna på våra erbjudanden om att bli prenumerant för att se alla våra filmer i fullt format. Få tidningen hem i brevlådan och innefattas av vår jägarförsäkring. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Hundskolan. Idag ska vi prata om sittkommandot. Om vi börjar med, varför är det viktigt att ha ett sittkommando på sin hund? Ja, det är en form av parkering av hund. Du sätter hunden och där sitter han tills du säger någonting annat. Ja, men om vi börjar från början, Kent, hur gör man för att få ett fungerande sittkommando? Börja med valpen så tidigt du kan. Håll till inomhus för att slippa störningar. Jag använder godis i det här skedet. För godiset upp mot huvudet, över huvudet och valpen backar samtidigt och sätter sig. Och när valpen sitter där, försöker jag få ögonkontakt med han. För att då kan jag genom att hålla godiset upp mot mig så att han tittar på mig. Och så får han godiset och sen upp och lek. Nästa steg är att försöka få den här stunden att bli lite längre där han sitter. Och inga hårda ord, bara lugnt, lugnt beröm. Ja, men när valpen då har börjat förstå i alla fall vad du vill när du säger sitt, vad är nästa steg sen då? Det är att du låter hunden sitta och du rör dig ifrån hunden lite grann. Och ett lugnande beröm och ett handtecken. Och gå alltså bara en halv meter, en meter ifrån hunden. Och det som är så roligt att se då, det är att hunden tittar på dig, hur du rör dig. Han har jättebra kontakt med dig. Och så går du tillbaka och så ger du han godiset. Och sen hopp och lek. Eller bara hur du vill avsluta det så. Och eftersom då höjer man ju svårighetsgraden successivt. Små, små steg. Och går det för fort, då blir det fel. Och då backar man tillbaka. Och så gör man med lättare övningar. Det ska bli trygg hund som sitter. Och du ska vara lugn och stillsam. Inga hårda ord. Vad är bra exempel på störningar då? Ja, man bara går en meter från hunden och böjer sig ner mot backen och tar upp någonting. Så småningom kan man ta fram en boll. Man släpper bollen på backen. Alltså små, små saker. Små, små steg. Ja, men när man har varit inne och så har man kört de här grunderna. Man tycker att det fungerar ganska bra. När man sen då ska flytta det här utomhus. Vad tänker man på då? Då är det att backa tillbaka. För nu blir det ju genast mycket svårare. Hunden har oftast haft roligt. Busa och skoja och lekt ute. Och de har ju de förväntningarna. Så det är att backa tillbaka till att stå bredvid hunden och föra godiset och lugnt och stilla. Och sen ta små, små steg. Och gärna göra det på olika platser. Så att vi inte är bara ute på gräsmattan. Ja, och när vi håller på här nu så måste vi öka svårighetsgraden. Och det här börjar ju valpen bli en 6-7 månader kanske. Då ska vi kunna komma in med lite mera krav på honom. Han ska sitta, vi ska kunna slänga bollar. Och jag har ju tillgång till fåglar. Så då lär jag hunden att sitta och jag släpper en fågel. Och hunden ska sitta still. Sen kommer det in i att jag går in till kaninerna. Sätter hunden och jag matar kaniner. Och så småningom så kommer ett skott in i bilden också. Och då ska han också sitta still. Och när det gäller kravet så kan ju 5-6 månader kanske för en del passa. Men det är olika på hundar, hur mogen de är. Och så är det jätteolika på förarna. Hur mycket tid man lägger på det här. Och hur kunskapen är att gå vidare. Ja, men i vardagen då är det ju självklart viktigt att ha ett sitt. Men om vi tittar på jakten då. Har man någon nytta av sittkommandot när man jagar? Ja, det tycker jag är som en ansvar som du som hundförare har. Att kunna sätta hunden. I olika situationer, när du ska göra någonting, du ska hämta någonting, du ska till exempel vid all form av jakt har du en bra parkering av hund. Duvjakten, där du sitter i ett gömsle, eller när ni ska posta om, du sätter hunden och packar ihop din ryggsäck. Du kan lugnt och stilla plocka ihop grejerna utan att du har en hund som sticker iväg bara för att inte du håller i kopplet. Ja, men Kent, om vi ska skicka med läsarna och tittarna ditt bästa tips. Vad ska man tänka på när man tränar det här? Ja, det jag ser är att många inte gör det här med ett avkommando riktigt. Utan
det blir lite slarvigt. Utan se till att få bra ögonkontakt med hunden. Och så säger det hopp och lek eller vad ni vill ha för kommando där. Då förstår hunden bättre att den har ett krav på sig. Den, mm. Ja, att han inte avgör utan det är du som bestämmer. Ja, bra. Då tackar vi. Vill du se den här filmen i full längd med alla övningar och instruktioner? Kika då på våra erbjudanden om att bli prenumerant. Det faller sig för mig naturligt att använda ett handtecken. Det är viktigt i det här skedet att inte man höjer temperaturen. Jätteviktigt att det inte blir för långt. Men om man sen säger att hunden gör fel nu då, hur agerar du då? Och det är viktigt i alla former av kommandon till hundarna. Vad skulle du säga är de klassiska felen som många gör?